Ormsdotter, krönikorna. Del 1 Svea Ormsdotter Massmördaren Kapitel 1 Dotter till ormen Orm smekte vr som sin dotter hade på sig. Han visste att det var något fel på henne. Trin kunde tycka om det hon gjorde just nu så mycket som hon gjorde. I alla fall inte vid hennes ålder. Vad ska det bli av dig min kära lilla Svea? frågade han henne men hon hörde inte Skriken och explosionerna i den virtuella världen drängte allt annat ljud Svea Ormstotter var dotter till multimiljardären Orm Axelsson en av Europas mäktigaste människor Hon skulle en dag bli ändå mer mäktigare än sin far men det var långt i framtiden för den nu tolv år gamla Svea Ormstotter. Det var fortfarande många år tills kriget skulle bryta ut som skaper-dynasti av krigsälskande kvinnor som skulle styra Norden med EUs goda minne. Du ser precis ut som din mor. Vet du det, Svea? Orm plockade upp en lock av sin dotters blonda hår i sin hand och smekte det långsamt. Om ändå din mor vore här, hon skulle veta vad jag skulle göra. Vad jag skulle göra med dig. Att driva ett företag som omsätter miljarder är inte lätt men att ta hand om dig, min älskade dotter, är mer än krävande Svea ryckte till Fan! Hon lyfte händerna från stolens kontroller och tryckte på en knapp på sidan av hjälmen. Visiret framför hennes ansikte lyftes med ett lågt surrande ljud Orm hade redan smugit iväg från henne och satt sin soffa så stort bredvid Jag hade honom nästan! Den jäveln ska få blodbad när jag får tag på honom! Orm kollade över axeln bort mot rummets interaktiva vägg Hon! Va? Svea reste sig från stolen och sträckte på sig med hjälmen i ena handen Det var en hon Kapten Sylvia McCollin 29 år gammal Deltagit i många operationer enligt vad vi kan få ut för militären Orm satte på sig sina glasögon som han hade i bröstfickan och började peta i luften Eh, nu ska inspelningen vara igång så... Ormsdotter? Vad tyckte du om den nya simuleringen? Något att anmärka på? Svea går bort den interaktiva väggen. Hon har satt på sig hjälmen igen och stirrade på bilden på sin motspelare. Mindre huvudverk än första prototypen. Importfördröjningen är bättre också. Men det känns ändå inte rätt. Efter en stunds tystnad. Orm hade antagit att hans dotter skulle förklara mer, men det gjorde hon inte. Så frågade Orm. Vad är det som inte känns rätt? Blod. Svea hade plockat fram en bläckpenna i stål ur en ficka och drog den som en kniv över bilden på MacCollin. Det spelar ingen roll hur bra simuleringen blir, Axelsson. Hon skakade på huvudet snabbt och stoppade tillbaka pennan i fickan. Smeda lutade sig mot väggen med pannan eller egentligen hjälmens visir. Jag måste lägga mig. Jag är trött. Skola imorgon. Orm gestikulerade med ena handen i luften. Inspelningen är avslutad. Bilstereon spelar upp en ström från en populär radiostation som mycket dokumentärer och talkshowprogram. Orm såg ut genom fönstret när bilen sakta rullade upp för en höga bron som gick över älven nedan. Det var mörkt ute och ljuset från staden reflekterades i vattenytan. Stjärnorna syntes inte för ljusföroreningarna som lyste upp det konstanta diset över staden. Långt borta syntes en neonskylt blinka till mellan byggnaderna. Svea satt och sov med huvudet mot sidorutan till vänster om honom. I detta ljuset såg hon precis ut som Orms döda fru när hon var lika gammal som Svea. Orum träffade sin fru när de var barn, när de båda var tolv år gamla. Hon var blond med genomskärande blå ögon. Han var också blond, fast med gröna ögon. De har träffats på en fest som han var tvungen av föräldrar att vara med på. Det brukar sägas att kärlek inte uppstår vid så låg ålder. Men från den stunden som de lade sina ögon på varandra var de oseparerbara. Svea rörde sig i sömnen. De var snart framme vid det stället som de kallade sitt hem. Mycket till hem var det kanske inte. Det var ett gammalt slott som Orm hade köpt när det började gå bra för honom ekonomiskt. Vid det tillfället var Orms fru redan gravid med Svea. Renoveringsarbetet var i full gång och det mesta var färdigt när det var dags för Svea att komma till världen. Bilen stannade och chauffören gick ut och öppnade bildörren åt Orm som lutade sig över till sin dotter och ruskade på henne. Vi är hemma nu Svea? Svea öppnade sina ögon, sömndrucken. Hon nickade, öppnade sin dörr och snubblade ut ur bilen. Orm log åt detta. Det var inte ofta som Svea lät sig vara så värnlös framför andra. Hon var trots allt mycket mån om hur hon sågs av andra. Hon begick inga misstag. Inte utan att skämmas och eller be om ursäkt för sitt misstag. Hon var noga med att lära sig från de misstag som hon och andra gjorde. Det var något som Orm hade lärt henne. Utan misstag lär man sig inget, brukade han säga. Orm klev ut ur bilen och började gå upp för trappan mot dörren av slottet. Svea kollade på chauffören med sin fortfarande sömndruckna blick och sa inte ett ord om detta till någon. Chauffören sträckte på sig och svarade, inte ett ord fröken Ormsdotter. Frukosten Sve hade ätit det var samma som hon alltid åt när hon extra energi. Stekt ägg och bacon på en rostad brödskiva med lite hackgurka på. Samt ett glas juice. Det hade varit en lång dag, dagen innan. Mycket hade hänt som få visste om. Detta gjorde den 500 meter långa biten uppför backen från grinden som agerade som ingång till skolans område än mer jobbig. Skolan drevs av en stiftelse som ville ge som ni kallade det en riktig utbildning. Vad detta innebar var att så mycket som möjligt skulle göras manuellt utan inblandning av digitala verktyg. Det hade ett riktigt bibliotek som innehöll riktiga böcker. Det var mycket ovanligt för en skola. Det fanns inte många bibliotek var i världen, framför allt inte i denna del av den. De lärde sig att söka information i dessa böcker. De lärde sig att skriva snyggt och skriva rent. Allt utan inblandning av datorer. Denna kontrast från hennes fars värld var enorm. Hon har växt upp i ett hus med interaktiva väggar, VR-hjälmar och datorer som kunde simulera atombombsdetonationer på bara några minuter. Men det fanns datorer och interaktiva väggar också. De användes sällan av eleverna utanför de kvällskurser som erbjöds dem. Eleverna erbjöds många kurser i olika ämnen, uppmanades att delta i dem de kurser som de är mest uppmanade att ta, både av föräldrar och lärare, var programmeringskurserna. Det gav dem en bred grund att stå på, ansåg det. Yo, Svea! How are things hanging? Rösten bakom henne tillhörde en av de internationella studenterna som gick på skolan. Hans namn var Lawrence. Hej Lawrence, sa hon utan att vända sig om. Det är väl bra. Så, vad har du gjort i helgen då? frågade Lawrence på knagglig svenska medan ökade takten för att komma sidledes med Svea. Inte mycket. Själv? Nu var det framme vid skolans ingång.